Hej och välkomna till en ny video, och med mig har jag Stoffe. Och vi hade tänkt att, eller jag hade tänkt att visa när jag levlar 90. För jag är väldigt, väldigt lite kvar. Är du säker på att du levlar på den här bossen? 100%. Eller, gillar mig då. Har du poppat allting? Nej, det har jag inte. Gör det. Ja, jag försöker poppa allting jag kan. Som ni ser, vi gör allt som vi förmågar att få döda den här bossen. Vi kan bara titta vem som har dött på sig. Jag dör de här. Får jag XP av de här? Nej. Här är bossen. Jag dödar de här små skitarna på sidorna för att de inte ska vara så irriterande för oss. Okej, han är snart död. Skit, han sticker igen. Okej, han har low health. Okej, kör. Det var den här jag levlat 3 med alla mina 90s i. Inte på den här bossen, det var sista jag levlat på sista här. Okej, nej! Aj! Det där gör ont. Men han har inte mycket health, kom igen. Död. Jag levla! Grattis! Slash. Ja, men jag måste dra så jag lever instansen och du kan också leva. Jag trodde det var det jag ville visa. I alla fall, tack för att ni har kollat och hejdå.